Jag har varit i förorten. Ja. Som vi inte skulle kalla för förorten, utan jag har varit i utsatta områden. Nej, jag vill träffa riktiga människor i deras riktiga vardag. Och det är annars när man åker runt och åker till förorten. Jag såg till exempel att de borgerliga partiledarna var där i höstas. Så då hade de med sig hela sitt entourage med liksom, ja, vakter och journalister och massa sådär. Vi har inte gjort riktigt så, utan jag och min sekreterare har åkt hem till människor och druckit kaffe och pratat om vilka så här bekymmer de har, hur de upplever sin situation, vilka ljuspunkter de har i livet. Vi har pratat om allt mellan himmel och jord faktiskt, och det tycker jag har varit väldigt givande. Det låter ju rätt meningslöst att åka hem och dricka kaffe hos folk. Men har du varit uppskattat av dem du träffar? Ja, jag tror det. I varje fall faktiskt så har det varit det. Man har känt sig lyssnad på, och jag tror det är ett stor del av problemet här, att man inte gör det, att man känner sig inte sedd av samhället eller majoritetssamhället, utan man är liksom, man är lite utanför här. Så, och den här bilden av deras områden som bara är en massa problem, och det är väldigt mycket problem i de här områdena, det råder ju ingen som helst tvekan om det, med bilbränder och stenkastning och gängvåld och allt vad det är för någonting. Men de som framförallt utsätts för det är ju de laglydiga, skötsamma människor som bor där. Det är de jag har försökt träffa och prata med och visa att vi faktiskt lyssnar på dem. Mm. Och då har jag inte velat ta med mig journalister och sånt. Det är många journalister som har velat följa med på det här. Och då har vi sagt att ni får jättegärna följa med, men inte nu, utan i ett senare skede av den här kampanjen kanske. För att det blir liksom, vi kan inte få ett naturligt samtal med människor om man har en kamera i ansiktet, vilket vi märker nu till exempel. Mm. Så att nej, vi har försökt göra det så autentiskt som möjligt. Och jag är väldigt glad för det. Vi kommer fortsätta efter jul och nyår här. Det ska bli spännande att följa. Ja, faktiskt.